Åstorp är porten till Söderåsen. Här möts du bland annat av vacker natur och landsbygd, men också en kommun som ligger centralt i Öresundsregionen, med goda kommunikationsmöjligheter till närliggande orter och storstäder. Närheten till det mesta och den goda boendemiljön förenklar vår vardag och höjer livskvaliteten för våra invånare. Här kan du leva ett aktivt liv med rörelse och god hälsa. Här gör vi det enkelt för människor och företag att etablera sig och växa. Vi arbetar för en omställning till ett hållbart samhälle där alla invånare kan leva ett gott liv med låg påverkan på miljö och klimat. Vi står upp för ett jämställt, sammanhållet och välkomnande samhälle där vi känner trygghet och tillit till varandra. Utbildning och ett livslångt lärande är nyckeln till att nå ett självständigt liv. I Åstorps kommun får alla unga en bra kunskapsgrund som ger möjlighet att utvecklas efter egen förmåga och potential. Här ser vi styrkan i våra olikheter. Och vi har mod att pröva nya vägar.